Jag såg en så dum artikel häromdagen att det skulle vara svårare att byta däck på en elbil än på en bensinbil eller fossilbil. Tjenare! Välkommen till en ny film. Idag ska vi göra något så enkelt som att byta däck på bilen. Jag såg en artikel häromdagen. Jag har ju bytt bil så jag kör ju en elbil nu. Och jag såg en så dum artikel häromdagen att det skulle vara svårare att byta däck på en elbil än på en bensinbil eller fossilbil. Dumheter naturligtvis. Och det hela handlar om att det var viktigt var man satte domkraften. Och det är naturligtvis viktigt oavsett vilken bil man kör. Nu kör vi! Så, det där gick ju bra. Det var inga konstigt att byta däck på en elbil. Den enda skillnaden egentligen det var att när jag lyfte upp framvagnen så snurrade hjulen. Parkeringsväxeln går inte, eller parkeringsbromsen går bara på bakbromsarna. Men det var inga konstigt att dra av bultarna på den där. Faktiskt så satt hjulbultarna mycket lösare än vad jag är van vid. Och den här bilen är ny från leveransservice. Så att jag gissar att när man byter däck själv så här så drar man dem lite för hårt. Så att en momentnyckel är väl inte fel att använda. Sen slog det mig att dimensionen på de här hjulen. Jag hade en BMW M3 för många år sedan. En 03 tror jag, en E46. Riktig drömbil. På den var det så himla feta hjul kommer jag ihåg. Det var 19-tummare eller 20 tum och 2,55 bak. Jag tror det var 2,25 eller 2,35 fram. Gissa vad som sitter på den här bilen. Jo, 2,55 20 bak och 2,35 20 fram. Och det är klart, det är en elbil med ganska kraftigt vridmoment. Men att ha samma däck på en familjesläde som på en standard sportbil. Men sen kan man säga så här också att BMW har ju, heter den här i2 eller i3 eller någonting. Den har ju smala däck som cykelhjul. Och det är klart, det drar ju mindre batteri om man har smalare rätt. Eller mindre bensin eller diesel för all del också. Jag vet inte vad ni säger, men jag tycker nog att de svarta vinterfälgarna är snyggare på den här bilen. Det här är en Sportline-bil med lite svarta detaljer på. Och med det vita så tycker jag att det funkar riktigt snyggt med de svarta fälgarna. Nu ska jag kolla däcktrycket och sätta den här punkteringsindikatorn och nollställa den. Så är vi klara sen. Och sen förstås efterdra hjulbultarna om några mil. Och det här med däcktryck är också spännande. Folk säger att det är så viktigt att ha rätt däcktryck på en elbil. Det är väl lika viktigt att ha rätt däcktryck på en fossilbil. Kanske ännu viktigare med tanke på hur mycket dyrare det är i bränsle. Men nu ska inte det här bli en video om för- och nackdelar med elbilar. Det finns det så många andra. Så att nu ska jag sätta däcktryckslarmet och förstås efterdra hjulbultarna. Så kör vi in i vår- och sommarsäsongen. Ha det bra, hej!